Hur vi reagerar vid svåra händelser kan se väldigt olika ut. Det är vanligt att kroppen mobiliserar för att möta hotet eller faran genom de tre reaktionerna fly, kämpa emot eller frysa till. En del av energin blir kvar i kroppen efter traumat och det kan leda till överspända muskler, ångest och andra stressreaktioner. Det är vanligt att börja undvika exempelvis platser eller människor som påminner dig om det som hänt. Det kan leda till att du isolerar dig från andra och drar dig undan livet. Du kanske slutar träffa familj och vänner och stannar hemma från jobbet eller skolan. Det går att försöka bryta mönstret och må bättre. Att ta en promenad kan hjälpa på flera sätt. När du kommer ut byter du miljö och när du rör på dig frigörs energin som blivit kvar efter den svåra händelsen. Dessutom får du frisk luft och dagsljus. Genom att använda dina fem sinnen, syn, doft, smak, hörsel och känsel, kan du avleda tankarna på traumat. Fundera på vilka olika dofter du känner, hur din jacka känns mot fingertopparna eller vad du hör för ljud. På rödakorset.se kan du läsa mer om vad du kan göra för att må bättre efter ett trauma och vilken hjälp som du kan få. Du är inte ensam.